Auckland igen och Cape Ringa var ju helt fantastiskt med naturen och sånt. Så är man i Nya Zeeland tycker jag helt klart att ni ska åka dit. Jag har blivit lite bekväm med att sova två och ett rum. För det blir så mycket spring och man sover ibland uppe i sina våningssängar. Och min plan är nu att vara i Auckland. Det finns inte så mycket att se i Auckland. Till på tisdag. För då tänkte jag åka neråt, mer norrut. Och eventuellt jobba lite. Sen har jag även bokat lite aktiviteter där vi ska... vi kommer att åka till Hobbiton och in i grottor. Där vi ska simma. Det kommer bli häftigt som fan. Och sen är det så här typ blått ljus när du kommer lite längre in i grottan. Tyvärr kommer jag inte kunna filma det eftersom att det kommer vara blött och jag har ingen kamera som tål vatten. Sen kommer jag fortsätta ännu mer norrut och åka ner till sidan. Åka till Queenstown, till Marcus. Och där nere i norr kommer jag även att försöka boffa lite. Jobba på olika farmer och sånt. Sen kan jag även berätta att saknaden kommer till och från. När man saknar nära och kära hemma. Men det får vara så. Och speciellt min kärlek då. Är really miss her ibland. Men det är okej. Det är okej att sakna, som sagt. Det var väl typ det mesta jag ville säga den här gången. Jag ville berätta lite om liksom hur det funkar och ja. Och något mer. Tvätt och sånt. Det finns ju så här tvättomater här nere. Om man ska tvätta, tänker jag. Det kan vara bra att veta. Något mer? Jag tror inte det. Men ha det bra där hemma. Yeah, that was cool. I look like a little bug. Like a big, really big bug. Till en sandstrand där vi typ ska gräva upp sanden och sen efter det så kan man bada för att vattnet är så varmt där. Det ska bli skithäftigt. Smiling back at me, dancing me moonlight.